As the skies light up, they believe we are blissfully unaware. But this activity by non-human extraterrestrial technology is capturing the attention of humans. Jag syns där, men så ser du nu att du är en auto här eller vad? Lämna dig. Här är det. Här. Vad står det med? Hur ska du ta det? Bishop. Oh, my God.